37-åriga Lucy Hagay blev känd i England genom den brittiska versionen av Halv åtta hos mig. Nu döms trebarnsmamman för att haft sex med en 15-årig pojke som hon träffat på Facebook. Hagay ska ha träffat pojken i juni förra året men fått dåligt samvete och berättat sin hemlighet för en vän. 37-åringen erkände händelsen i en Facebook-chatt och bad sen vännen radera konversationen. Men istället gick personen till pojkens mamma som sedan valde att polisanmäla Lucy Hage. Tv-profilen har tidigare dömt till samhällstjänst efter att ha trakasserat sin ex nya flickvän.